Annas socialassistent Åsa, Anna kallar henne för det rödhåriga monstret. Var en väldigt intressant kvinna. Förutom sitt tjocka, böljande röda hår så hade hon upptäckt att Anna hade en bil. En skeva Caprice av årgång 88. Och då hade Åsa genast gått ut på Blocket för att kontrollera vad de här bilarna var värda egentligen. Och konstaterat att en skeva Caprice från 88 var värd mellan 30 och 60 000. Därför avslog hon alla ansökningar som Anna skickade in. Anna hade inget jobb och var för frisk för att få sjukbidrag. Att Annas skeva Caprice såg ut så här i taket. Dörrarna gick knappt att öppna. Framskärmen på höger sida hängde. Den gick inte att starta ibland. Den var bucklig och skrynklig. Motorhuven var skev. Och nästan ingenting fungerade. Centrallåset var ur funktion. Instrumentbrädan såg ut så här. Anna hade varit tvungen att sälja Caprisen. Hon hade fått 7 000 för den. Och det hade täckt kostnaderna för bilskatt och sådär. Men Åsa var nöjd. Och Anna var ensam. För Åsa gav sig inte, för att det gick att få mellan 30 och 60 000 för en skeva Caprice 88. Anna ljög bara, hävdade Åsa, och Anna blev argare och argare. Hatet bubblade i henne. Men nu satt hon i sitt kök och väntade på att Åsa tillsammans med kollegan Björn skulle komma och göra ett hembesök. För att kontrollera att allting var i sin ordning. Detta var kapitel 2. Kapitel 3 kommer sen. Vi får se vad som händer när Åsa och Björn kommer hem till Anna.